När ni köper Vincherland så finns det 2 stycken varianter, i alla fall som jag såg. Och jag har faktiskt båda 2 här. Tjena! I den här filmen tänkte jag byta vinschen på båtvagnen. Jag har fått en elvinsch över. Eller ja, jag uppdaterade fyrhjulingen med ny vinsch i vintras. Och då tänkte jag sätta den gamla vinschen som vinsch på båtvagnen. Den är tvåväxlad, den här manuella vinschen. Men det är ändå ganska tungt att vinscha upp en stor båt på vagnen. Så vi sätter dit en elvinsch här istället. Men jag skulle vilja ha kvar den här manuella vinschen. Eftersom att ifall man får batteritorsk eller något annat går snett. Det händer ju alltid saker när man sjösätter, eller hur? Så jag tänkte sätta den här manuella vinschen som backup på vagnen. Så jag tänkte flytta ner handvinschen hit ner. Och sen så drar den upp runt det här hjulet här. Så vi stoppar igenom hela den här remmen upp här. Och sen iväg till båten som backup. Så sätter vi elvinschen här uppe på tornet. Som en vanlig vinsch. Med en batterilåda här nere. Det kommer bli super. Jag sätter fast dem med sådana här U-bultar. Eller profilbult tror jag det heter. Jag ska sätta dit den andra också och sen dra åt. Trångt som 17 där under. Det är M8 det här, vi får väl se. Det är lite klent. Det var de enda jag hittade. Så vi får väl se om de håller. Eller om det blir som med slaghacken där bultarna gick av. Har ni sett den videon? Kolla här uppe annars så länkar jag den. Det gick bultarna av på hjulet. Så jag ser ju mig själv framför mig nu på en båtramp någonstans. Där de här har gått av. Så står jag och svär över att båten inte kommer upp. Det här tror jag blir bättre än vad det var förut. Det här är bara en backup. Längre så här kommer jag inte idag. Jag har beställt en platta som vinschen ska sitta på. Ett fäste. Där vi också sätter den här rullarna som linan ska guidas igenom. Kommer sitta så. Nu drar vi badar. Nu börjar det likna någonting här. Jag har köpt ett vinschfäste. Ett universalfäste från ATV-huset. Som kommer att hamna på här. Så. Och sen sätter vi vinschen uppe på här. Den har vi här. Kommer den. Så. Och så går vinschlinan igenom här och iväg. Då ska man egentligen ha en sån här vajerguide som så att vajern inte kommer snett. Och sätta den fram på vinschfästet så här. Men den kommer lite för långt ner. Jag skulle behöva höja upp själva vinschfästeplattan. Det går att göra om man sätter lite bultar och grejer emellan. Men jag är lite orolig att det blir ganska stort moment på de bultarna om de kommer upp för högt. Så jag struntar i den där. Och så kör vi vinschen rakt igenom här istället. Sätter muttrarna under här för att inte skruven ska sticka upp så mycket så att den tar i valsen när man vinschar in. Nu är det viktigt att man sätter den här med valsen rullandes underifrån. Man inte sätter den med den ovanifrån. Motorn går tyngre om man sätter den ovanifrån.
Och det blir också större påfrestning på bultarna under här. Nu ska jag vinkla ner hela den här så den kommer mer så plant. Så att inte den här ska ta i kanten här. De här sitter bara löst för att det här ska kunna röra på sig. Vi flyttar på den här bulten dit upp så kommer den vila mot den kanten istället. Det är ett litet rör här emellan för att man inte ska klämma ihop hela plåten. Så, då löper vajern bättre. Den tar i lite grann här ser jag. Jag gjorde om det här lite grann. Jag såg faktiskt en annan kille på YouTube som gjorde egentligen samma sak som jag. Och han satte distanser under här. Muttrar. Då får man plats med den här guidningen. Så slipper vinschvajern skrapa mot den här kanten här. Sätter ner dem där, drar åter underifrån, på med vinschen, genom med vajern. Så kommer den löpa toppen bra här. Tack för tipset. Det är dags för lite kabeldragning. Jag har skaffat ett trådlöst reläpaket med fjärrkontroll, vilket underlättar om man är ensam och ska dra upp båten, så kan man kroka i och sen så trycka på knappen. Han pratade om att det skulle finnas någon röd kabel här som skulle strömföra själva relät, men det verkar saknas än. Så att, jag hoppas att den är strömförd direkt från pluspolen här då. Så det är två kablar från batteriet, plus och minus, och sen är det 2 kablar från relät till vinschen, plus och minus. Sätter de där fel då, så blir det tvärtom på fjärrkontrollen, så man får väl prova sig fram lite grann där. Den här tänkte jag sätta ner på batteriboxen, väl undangömd. Jag hade försökt få i den i batteriboxen, men det fick inte riktigt plats. Så jag sätter dit den där, och sen så har jag skaffat grova kablar. Det här letade jag efter innan jag hittade. Fanns varken på Biltema eller på Bauhaus, utan jag fick åka till en, såklart då, båt. Tillbehörsaffär förstås, Erlandssons Marina, de har ju det där. Och det här är en 16 kvadrats kabel för att få så mycket ström som möjligt från batteri till vinschen. Så det är väl bara att kapa av den här, klämma på lite kabelskor, montera det här och sen se om det funkar. Den här kabeln var ju på ren svenska svindyr. Och jag fick ju, i butiken fick jag för mig att mellan batteriet och vinschen så är det väl någon meter, så vi behöver ju 2 meter per plus och minus. Och så lite extra. 8 meter köpte jag. Och vad har vi? Är det 50 centimeter så är det ju att ta i kanske. Plus att relät sitter väldigt nära polerna. Så att nu har jag kabel i alla fall. Här kommer ett litet kabeltips. Om man snurrar upp en kabel så här, så blir den ofta väldigt slingrig. Jag släpper det här nu. Kommer den bara så att den tvinnar ihop sig så här. Då kan man göra så här. Man skruvar åt det hållet. Sen skruvar man åt andra hållet på nästa. Så kör man så här. Över och under. Då kommer den inte bli så krånglig, utan när man släpper den här så här, då blir den helt rak. Bra va? Köpte jag M8-klammer för 16 kvadrats kabel. Men muttrarna på relät är M6. Så att, ska ni göra det här så köp M6 istället. De här går, men det är precis att muttern inte halkar av. Det är bättre kontakt med M6. Så,
Sen köpte jag krympslang också i olika färger. Och på vinschen så är det markerat med blått och gult på de olika polerna. Så jag tänkte sätta blått och gult på de här som går mellan relät och vinschen. Och sen så förstås rött och svart mellan batteriet och relät. Ja, man ska nog ha en varmluftpistol. Jag köpte jag sådana snabbfästen till batteriet. Så man bara på med batteriskon och sen klämmer man till bara så. Vi monterar på kabeln där och sen en kabelsko på andra sidan. Nu är alla kablarna färdiga. Och som ni förstod så orkade jag inte vänta på den där krympslangen. Det var alldeles för svag värme i den där hårtorken som jag använde. Men 2 plus och minus med kabelfästen till batteriet. Och sen så 2 kablar mellan vinschen och relät. Så vinsch plus och minus här nu då. Får vi se om jag har satt dem på rätt eller om vi måste byta dem. Jag har också klämt till de här ordentligt nere i skruvstädet så att de sitter ordentligt. Så sätter vi de här då. Här har vi rött då. På batteri plus förstås. Då ska de ju förstås inte nudda varandra de här. Det blir kanske lite fyrverkeri då. Och batteri minus på den blåa. Så, nu bör det här fungera. I med ett batteri i fjärrkontrollen. Så provar vi. Jajamän, funkar. Den här har också ett litet specialbatteri. Jag skrev upp den här för att se om det fanns batteri i den. Och det kan vara bra att veta. Det är inga vanliga batterier i de här. Men det följer med. Och nu har jag då tryckt så att kablarna på fel förstås. In, går utåt. Jag måste byta de här 2. Så kommer det funka. När ni köper vinschrelän så finns det 2 stycken varianter, i alla fall som jag såg. Och jag har faktiskt båda 2 här. Den här var den som jag köpte nu. Sen har jag den här till vinschen på fyrhjulingen. Den här är bättre. I alla fall användarvänligare. Det sitter nämligen en liten switch på sidan här som är on och off. Mycket enklare. På den här, den stänger av sig automatiskt efter ett antal sekunder. Och då måste man hålla inne båda knapparna i några sekunder tills det lyser rött där. Dessutom så är det mycket svårare att snabbt se vad de här ikonerna betyder. Inåt och utåt. Utåt och inåt, förlåt mig. Istället för in and out i text. Så att den här är faktiskt bättre. Även om den här kanske är snyggare eller vad vet jag. Men gå på den där. En, 2, 3, 4 meter kabel över. Någon som vill köpa? Tack för att du har tittat och glöm inte att prenumerera. Då trycker du bara på min runda skalle här nere. Vi ses!